God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Det är måndag morgon, jag är på väg till jobbet. Det är ganska molnigt ute. Första dagen som det är ganska svalt. Det betyder det är inte varmt, det är inte kallt. Det är svalare skulle jag vilja säga. Klockan är 5:07 och det är faktiskt över 20 grader, så det är ganska varmt fortfarande. Men det är inget att jämföra. Den senaste veckan har varit alltså sjukt varm. Och jag lyckades pricka in 1 timme på stranden har jag varit. 1 timme på en vecka på stranden. Jag tänkte i dagens avsnitt prata lite om, jag har ett förslag på struktur på den här vloggen. Där jag tänkte ha ett område där jag pratar om vad som har hänt i mitt liv, i min familjs liv. Så det kommer att bli lite privat. Alltså jag berättar vad har vi gjort i familjen, vad har hänt. Sen kanske jag pratar en del om mitt jobb. Vad är det vi ska göra den här veckan? Vad jobbar vi med just nu? Ni vet jag jobbar 50% på SFI och 50% på grundläggande. Och sen har vi också sista delen. Då berättar jag om mitt nya intresse. Så titta till slutet och säg vad ni tycker om det inslaget. För jag tänkte att det är någonting som vi kan titta på en liten stund tillsammans varje vecka. Och det kanske blir intressant. Det har med ekonomi att göra. Det har med att spara pengar att göra. Först vill jag säga att vi har haft och vi har fortfarande sjukstuga hemma. Sjukstuga är när hela familjen är sjuka. Jag är den som har klarat mig bäst, men jag börjar känna nu, jag har känt egentligen i 1 vecka att jag har ont i halsen och att jag har jätteont i huvudet, huvudvärk och lite feber. Men Hailey, äldsta dottern, hon har infektion i luftrören när man andas, så hon hostar jättemycket. Samma med min sambo Emma. Hon har hostat i 2 veckor. Feber. I 2 veckor. Och Livli har också varit snorig. Men hon kändes faktiskt bättre i morse. Så peppar. Det betyder att Hailey har varit hemma från förskolan ganska länge nu. Över 1 vecka. Och hon ska faktiskt vara kvar hemma idag. Min sambo Emma jobbar 100% och tar hand om Livli, och idag då så ska hon faktiskt ta hand om Hailey också. Men idag är det så att min mamma ska komma och hjälpa till 1 timme på morgonen nu och ta hand om barnen, för Emma måste till kontoret. Hon har ett viktigt möte där. Så det är livets pussel kan man säga. Man hjälps åt. Vi har också tagit vaccin, hela familjen utom Livli. Jag, Emma, Hailey har tagit vaccin mot TBE. Och TBE är ju, ni vet, det finns sådana här små djur. De heter fästingar. De biter i huden och suger blod. Och då kan man få en allvarlig sjukdom som jag tror det heter borrelia. Och det kan också i sin tur ge hjärnhinneinflammation. Då kan man bli väldigt, väldigt sjuk. Allvarligt sjuk. Man ska ta 3 sprutor. Vi har nu tagit vår andra spruta. Och nu måste vi vänta 5 till 12 månader. Och sen tar vi vår sista spruta. Och sen har vi skydd mot den här sjukdomen. Vi tyckte det var en bra idé eftersom vi har barn och vi är ute i skogen. Vi leker, lekplats, skog, park, och där finns fästingar på somrarna.
Den här helgen har jag varit hemma själv med Livli, vår yngsta dotter, för Emma och Hailey och Emmas mamma har varit i Göteborg. De var där på ett dop. Alltså ett dop, det är när man döper ett barn i kyrkan. Prästen häller vatten och ger barnet sitt namn. Det heter ett dop. Och då stannade de på hotell där en natt. Och sen från lördag till söndag och igår då i söndags så handlade de en massa saker på Ullared. Ullared är ett varuhus, jättestort varuhus. Ni får gärna skriva om ni har varit där. Det är ganska känt. Där är billiga saker, billiga barnkläder, leksaker, städprodukter, parfymer, kläder, allt. Så ja, så jag har varit hemma själv med Livli, vår 9 månaders bebisflicka. Men jag har fått hjälp av min mamma också. Hon har passat henne, så jag har också kunnat... Jag träffade en kompis i lördags. Vi spelade golf och gick på bio. Och då passade min mamma Livli under tiden. Så det har varit en bra helg. Förutom att jag har känt mig lite sjuk hela tiden. Så huvudvärk, men man äter tabletter. Två Alvedon och en Panodil. Jag tror inte man får lov att ta så mycket, men i alla fall. Vi spelade golf, tittade på bio och vi badade också i havet. Det gjorde vi. Ett jättesnabbt dopp. Så det var en fantastisk helg, men jag känner mig lite sämre idag om jag ska vara ärlig. Just hustan, att jag har börjat få husta. Och ikväll har jag paddelmatch. Men tyvärr måste jag ställa in den. Det betyder att det blir ingen match. Vi får flytta den till en annan dag. Jag gjorde samma sak förra måndagen. För då började jag känna mig sjuk. Så jag flyttade även den matchen. Så nu har jag flyttat 2 matcher. Så det kommer att bli mycket paddel sen när jag blir frisk. Ja, det var lite det. Vad som har hänt i familjen senaste dagarna. Jag vet inte, tycker ni det är intressant att höra på sånt här vardagligt? Vad händer i familjen och vad har vi för planer och så? Ni får gärna skriva i kommentatorsfältet. Nästa steg tänkte jag prata lite om jobbet. Och då är det så att idag är det måndag, då har jag SFI. Och vi hade ett kapiteltest förra veckan i fredags. Och jag har rättat alla utom 3 test. Så när jag kommer till skolan, det är därför jag körde ganska tidigt idag. Jag körde hemifrån 6:15. Men det är bara för att jag ska hinna rätta de här 3 sista testen innan lektionen. Och sen tänkte jag att vi ska gå igenom de här testen. Och jag vet att vissa lärare rättar test och sen delar de ut testen till eleverna. Men jag tycker det är så viktigt att man delar ut testen och sen pratar man om varje uppgift. Man går igenom och förklarar varför är detta fel. Så att alla förstår. Så att man lär sig någonting även om man har haft test. För det är ju så att man lär sig av sina misstag. Det är misstagen som man måste fokusera på. Det finns elever som bara tittar, oj, 5 fel, ja okej. Men titta på de 5 felen. Lär dig att förstå varför är de fel och vad är det för regler. Om det nu är grammatik till exempel. Ja, så vi ska gå igenom det här. Det var en text från Språkvägen C. Boken heter Språkvägen C. Den heter Bussresan. Om en tjej som ska åka buss i 8 timmar och på bussen träffar hon en kille
som är i samma ålder och de har många gemensamma intressen och börjar prata. Ja. Och sen kommer vi också börja med ett nytt kapitel, nästa kapitel också den här veckan. Sen på grundläggande, då är vi inne i 4:e veckan på grundläggande. Vi läser i modul, så en kurs till exempel 20 veckor, en kurs 20 veckor. Den kursen har 5 moduler. Eller 4 moduler blir det ju. 5 veckor, 5 veckor, 5 veckor, 5 veckor. 4 gånger 5 är 20. Och efter 5 veckor har vi test. Sen är det en ny modul, 5 veckor, sen test. Så vi är i en modul nu där vi pratar om noveller. Vi läser olika noveller, tränar på att skriva, miljöbeskrivningar, personbeskrivningar och någonting som heter gestaltning. Där när man beskriver en persons känslor så använder man verb istället för adjektiv. Till exempel om en person är arg, då skriver vi inte han är arg. Arg är ett adjektiv. Utan vad gör man när man är arg? Man kastar med fjärrkontrollen, man skriker högt, man svär, man sparkar i dörren, man slår näven hårt i bordet, man svartnar i ögonen och biter ihop käken, man knyter näven. Detta är en näve och så knyta den kan man göra så här. Det är en knytnäve. Heter det knogarna. Och hela detta är en näve. Det är också en hand. Så. Det är det. Nu kommer vi till sista delen och ni som fortfarande tittar, ni måste ju tycka att det här programmet är intressant, kul, trevligt. Men jag ska berätta om mitt nya stora intresse. För några veckor sedan berättade jag att jag och Emma vi sparar pengar till hus. Okej. Och jag berättade också att jag har investerat mina pengar i en app som heter Lysa, där jag har placerat en större delen av mina pengar i den här appen. Där är en fondrobot, den placerar mina pengar i aktier, i räntefonder. Och egentligen, du sätter in pengarna och du kan inte göra så mycket. Det går upp och det går ner och så här. Jag har även öppnat ett konto för barnen där jag ska sätta in lite pengar varje månad till barnen så att jag sparar till de blir stora. Men sen har jag också öppnat ett annat konto, ett rent aktiekonto i en app som heter Avanza. Så vi har Lysa som är fondrobot och sen har vi och Lysa är mer passiv. Du sätter in pengarna, du väljer och sen investerar den i många olika aktier och räntefonder och så. Du bestämmer inte så mycket själv, du bestämmer bara hur mycket risk du är villig att ta. Men i Avanza-appen, där köper du aktier och där investerar du då pengar och varje dag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, så går pengarna upp eller ner beroende på vilka aktier du köper. Och jag har investerat ungefär 21 000 ungefär har jag investerat i Avanza. Och jag tänkte faktiskt visa er varje vecka hur mina pengar, om det har gått upp eller om det har gått ner. Och jag kan berätta vilka aktier jag har köpt och om jag säljer några aktier. Man kan köpa och sälja så här direkt. Detta är mitt nya stora intresse. Jag tycker detta är superintressant.
Men jag är inte duktig. Jag är en nybörjare. Alltså jag är helt ny. Och jag tänkte visa er här första veckan. Eller egentligen, jag har sparat några veckor nu. Och det har inte gått så bra. Så just nu har jag vet inte om ni kan se här. Oj. Just nu har jag 20 478 kronor. Okej? Och ni kan se här också att jag har gått minus. Alltså jag har förlorat 882 kronor. Nu förstår jag att detta är inte så bra. Den har svårt att fokusera. Jag hoppas ni kan se där. 882 kronor. Och det är ju inte bra. Eller hur? Men börsen, alltså där man köper, börsen kallas det stället man köper och säljer aktier. Men börsen har inte gått så bra senaste 2-3 veckorna. Och ni kan också se här nere de aktierna som har gått bäst och de som har gått sämst. Och jag har köpt ganska många aktier i Nvidia och Meta. Och de har gått, Nvidia har gått ner 476 och Meta har gått ner 204 kronor. Okej? Så om man tittar på en vecka så har jag faktiskt förlorat mer pengar. För att jag tjänade lite pengar innan. Men tittar man på en vecka så har jag gått minus 924 kronor. Och jag ska nu köpa och sälja lite för att jag tror det här företaget Nvidia som har gått ner nästan 500 kronor. De har tappat väldigt mycket och jag tror att de kommer gå upp igen. Så jag ska faktiskt sälja några av mina andra aktier och sätta in mer i Nvidia. Även om jag har förlorat pengar. Så jag vet inte om ni kan se det. Telefonen är dålig på att fokusera här. Jag vet inte om man trycker så, om det blir fokus där. Ja, i alla fall. Jag tänkte att jag avslutar varje film här, vlogg, med att visa om mina pengar har gått upp eller om mina pengar har gått ner. Och jag vill veta om ni tycker detta är intressant att följa. Jag tänker kanske jag tänker att jag sätter in 1000 kronor här varje månad ungefär i detta kontot. Och så ska vi följa utvecklingen. Detta är ju ett annat konto. Jag har de största pengarna i den här lappen Lysa. Och denna appen heter Avanza. Skriv vad ni tycker. Det var allt för mig. Jag är framme på jobbet. Så jag ska gå in nu och rätta mina prov. Tack för idag. Ta hand om er. Vi ses i nästa film. Ciao!